Ja, Årets Almedalsvecka i vi Visby ställdes ju in så vi bjöd och ställt in partiledaren till För De får inte hålla sina tal, men vi vill självklart träffa allihop ändå. Vi säger Välkommen, till Liberalernas partiledare Nyamko Saboni. Tack. Välkommen tillbaka igen. Ja, ett år har gått sedan du blev partiledare för liberalerna och ser man till då opinionssiffrorna så ser det väldigt dåligt ut. Enligt SBs senaste partisympatiundersökning från maj så fick ni 3,3 och även siffrorna för dig som partiledare är ju där i bottenskiktet. Hur har det här året varit för dig? Det har varit eh, intressant, lärorikt, roligt. Eh, jag har rest runt mycket och eh, träffat medlemmar under hösten då för att, eh, både att de ska lära känna mig på nytt och jag ska lära känna dem. Eh, jag har, eh, tillsammans med mina kollegor utvecklat politiken. Men vi har också, tycker jag, under våren tagit ett stort ansvar för landet. Och det är under våren, när vi vet att varje beslut vi fattar gör verkligen skillnad direkt i människors liv, som politiken också har känts väldigt viktig och på riktigt. Mm. Så att eh, året har varit eh, händelserikt och intressant. Men vilket är ditt ansvar då för att, att de här siffrorna är så väldigt dåliga för Liberalerna? Ja, jag, ju, jag är ju partiledare, så jag bär ju yttersta ansvaret. Men, men eh, vår negativa trend började ju inte med mitt partiledarskap. Vi har senaste åren eh, tappat i förtroende såväl för vårt parti som eh, för våra profilområden. Så vad det handlar om är helt enkelt att eh, jobba hårt, kommunicera ge de svar som eh, medborgarna efterfrågar. Och Sen så har vi två år kvar till valet. Och, eh, jag är övertygad om att eh, det kommer att vända och vi kommer att göra ett bra val 2022. Vi har under morgonen läst din artikel på Den Debatt där du skriver om Sveriges integrationsskuld. Jag tror att Du får börja med att förklara det begreppet. Med integrationsskulden menar vi den fattigdom som vi ser växa till sig och som drabbar framförallt många människor som bor i våra socialt utsatta områden. Och vi jämför då de utrikes födda och deras fattigdomsgrad i förhållande till övrig befolkning. Och det visar sig att 560 000 individer, vuxna individer i Sverige, ett helt Göteborg, ungefär, lever i fattigdom eller risk för fattigdom. Och vi menar att det börjar med integration om vi ska ha råd med välfärden Om vi ska skapa större frihet för individer. Och vi måste se till att... Företagandet fungerar så att det är billigare att anställa, lönsammare att arbeta och att fler faktiskt kan försörja sig själva. Jag ska läsa en liten snutt ur den här artikeln. Du skriver så här. Integrationskrisen har byggts upp under lång tid genom att nyanlända invandrare gjorts bidragsberoende och maktlösa. Ofta utsatta och otrygga områden. Mm. Vad är det konkret som har gått fel? Vad vill ni göra åt det? Jag tänker att Sverige är ett land som välkomnar människor till vårt land men som inte sträpper in dem i, i samhället. Vi har väldigt låga förväntningar på människor. Vi skapar lika rättigheter i lagar men sen har vi inte lika möjligheter för vuxna människor att komma i arbetet till exempel. Det blir väldigt mycket att ja, människor har låga utbildningar. Ja, då ska vi inte skapa enkla jobb till de individerna det handlar om. Nej, då lever de på, på försörjningsstöd. Eller också så har vi elever som går i skolor i utsatta områden. Elever som behöver och lärare mer än någon annan. Men när vi tittar på andelen utbildade lärare så är den lägst i de här skolorna i hela landet. Så vi har lika rätt att gå till skolan men inte lika möjligheter att lämna grundskolan med behörighet till gymnasiet. Och Det ser man på område efter område och det är det vi vill åtgärda. Och det och Ja, vi, vi har det som vi kallar för förortslyftet. Vi har identifierat ett antal områden som vi menar är oerhört viktiga att ta tag i. Det ena är självklart sysselsättning. Fler måste få egen inkomst. Det måste bli mer lönsamt att arbeta än att gå på försörjningsstödet. och Det är så vi skapar större frihet. Det andra är att boendemiljöer i de här områdena måste bli bättre. Vi måste motverka trångboddhet. Det tredje är att skolorna måste bli mm. de allra bästa. Vi måste se till att alla barn i de här skolorna lämnar grundskolan med behörighet. Mm. Och inte minst så måste vi bekämpa kriminalitet, för den drabbar framförallt människor i utsatta områden, men den drabbar också resten av samhället. Och kan vi vidta åtgärder på de här områdena så är vi övertygade om att Sverige 2030 inte behöver ha utsatta områden. Mm. Du skriver att ni varnade för de här problemen med integrationen integration redan 2004. Några år senare hamnade ni i regeringen. Du har själv varit integrations och jämställdhetsminister. Varför lyckades ni inte få bukt med de här problemen tidigare? Ja. Vi påbörjade den resan och jag vill nog säga att vi började se resultat också. En av de viktigaste saker vi gjorde det var ju det vi kallar för etableringslagen som idag gäller. När jag kom in i regeringen tillsammans med, med allianskollegorna så hade vi då en... Alltså 10 kom in i arbete efter två år av nyanlända. Efter etableringsreformen så hade vi kommit upp till 3 av 10, det vill säga 30 Så att det gjorde skillnad. Vi var den regering som på riktigt tog tag i hedersproblem. Och vi har lagstiftning idag som finns till för att motverka dessa problem. Mm. Någonting som tidigare regeringar inte tog tag i. Vi var den regering som kartlade den extremism som, och, och radikalisering som vi såg växa fram i utsatta områden. Som vi fick utstå mycket kritik för, men idag är Sverige ett av de länder som har producerat fler IS-anhängare mm. i Europa. Och så vidare. Och så vidare. så att vi påbörjade arbetet, vi försökte jobba med konkret fakta och statistik men sen så förlorade alliansen valet och idag är tillbaka i politiken och vill fortsätta den här kampen. Nu lyfter ni integrationsfrågan, men en annan sån här stor fråga nu i sommar det är ju migrationsfrågan och den här kommittén och de samtal som pågår. Tycker du att det finns ett värde i om Moderaterna och Socialdemokraterna blir de partier som, som kommer överens om migrationspolitiken för att man ska få en sorts långsiktig lösning? Det är oerhört viktigt att vi får en långsiktigt hållbar migrationslagstiftning, så vi lämnar det här där man lappar och lagar och tillfälliga lagar av olika slag. Det är jätteviktigt och jag önskar att eh alla riksdagens partier ska komma överens om en sån lag. Vad tror du men om det? Min... Ja, möjligheterna till det? Möjligheterna är nog kanske inte så jättestora men alla är fortfarande kvar i samtalen. Men allra viktigast är nog att Moderaterna och Socialdemokraterna är överens för det, det är ju garanten för att lagen blir långsiktig. Mm. För vår del så kommer vi värna asylrätten. Den som har asylskäl, den ska få komma till Sverige. Och vi ser också behov av humanitär ventil, det vill säga mm. det kommer finnas ömmande skäl till att vissa andra individer ska, ska stanna. Däremellan menar jag att det är öppet för diskussion. Just eh, vikten av att hålla kvar vid asylrätten är ett av Miljöpartiets argument för att man inte kan ha ett volymmål som det pratas väldigt mycket om, som eh, miljö, eller Moderaterna vill ha som även Socialdemokraterna säger okej okay till nu. Hur står ni i den frågan? Jag tror inte heller att vi kan ha fastställde siffror. Exakt 5 500 ska vi ta emot i år. Men däremot menar jag att det faktum att vi säger att vi kan inte gå tillbaka till de lagar vi hade innan 2015 när det inte var ordning och reda. Och Sverige kan inte vara det land inom EU som är mest attraktivt och locka allra flest till oss. Utan vi måste ha lagar som är jämförbara med andra likvärdiga EU-länder. Och Det betyder att om vi inte är mer attraktivt än något annat EU-land så kommer också volymerna till Sverige att minska. Men därmed inte sagt att vi ska ha en siffra som gör att människor inte ska få komma till Sverige. Har man skyddsskäl så har man rätt att söka och också få asyl. Ska vi ta lite om coronakrisen också? Den har ju genomsyrat allt egentligen de senaste månaderna. Tycker du att Stefan Löfven och regeringen den regering som, som ditt parti samarbetar med, har visat ledarskap under den här krisen? Det har varierat, ska jag säga. Och jag tycker att det faktum att strategin, som jag tycker i stora delar är klok... Det vill säga Äldre ska isoleras från smitta, det är jättebra. Sjukvården ska inte överbelastas, det är jättebra. Där har vi lyckats. Det första lyckades vi inte riktigt med. Och det tredje, är att vi måste mest testa för att hitta människor med symptom för att kunna isolera dem, det har inte heller lyckats hela vägen. så att Strategin var klok i stora delar, men genomförandet har inte lyckats. Och Det är när man misslyckas med genomförandet som jag då menar att då har man brustit också sitt ledarskap. Vad tänker du specifikt på då när det gäller ledarskapet? Jag menar att när expertmyndigheter har rekommenderat strategin så måste man också sen ta ansvar. När man fattar beslut om den så måste man också veta att det finns möjligheter att genomföra den. Om vi ska isolera äldre från smittan, då måste vi veta att det går att göra det också på äldreboenden. Då måste vi veta att hemtjänsten är organiserad på ett sätt som gör det möjligt att isolera de äldre. Vi måste förstå då att det bor äldre Framförallt i våra utsatta områden, i generationsboende. Hur isolerar man dem? Men alla äldre på de här olika tre områden som jag nämner så har vi inte lyckats. Vi har fått smittan in på äldreboenden. Hemtjänstmottagare har fått träffa i genomsnitt 16 eh, tjänst, ja, ja, med hjälp i sitt hem under en Två veckors period det är alldeles för mycket när man vill isolera människor och säger till dem att inte träffa sina nära och kära men de ska träffa 16 personer som ska bistå dem. Och inte minst i generationsspående så lyfte Liberalerna upp den här frågan tidigt och mm. sa att det kommer indikationer om att människor i utsatta områden drabbas i större utsträckning än andra. Och det ser man också i dödstalen. Vi måste göra någonting åt det här. Mm. Regeringen lyssnade inte. Och där menar jag att man har brustit i sitt ledarskap. Men ni är ett samarbetsparti till regeringen, ni har träffat dem varje vecka. Kunde ni legat på bättre för att få gehör för de här frågorna? då? Finns det någon självkritik i hur ni har hanterat frågan? När det gäller smittskydd så är det bara regeringen som fattar besluten. Centerpartiet och Liberalerna är inte med i det samarbetet. Utan där har vi gjort precis som alla andra partier i riksdagen. Där har vi sagt vad vi tycker regeringen ska göra. Sen har regeringen fattat beslut utifrån vad de anser har varit rätt. Och det har inte blivit många rätt på det området. Vi är däremot medansvariga till krispaket som vänder sig då till näringslivet. Hur stödjer vi näringslivet för att se till att innan corona då, pandemin, välmående företag ska övervintra så att vi med gott samvete kan säga till medborgarna vi gjorde vad vi kunde för att du ska ha ett jobb och komma tillbaka till när det vänder. Det har varit vår prioritet. och Det tar vi, får vi ta ansvar för om vi inte lyckas så bra som vi skulle önska. Tack så mycket för det. Tack för att Tack. du kom. Vad ska du göra i sommar annars? Får du någon ledighet? Jag åker nu en vecka till i Värmland. Jag har varit hemma väldigt mycket men jag har fått uppleva en underbar vår. Det blommar jättemycket på min tomt så att det var varit fantastiskt fantastisk vår. Vad gör man i Värmland då? Eller var ju du i Värmland? Jag vilar, läser, umgås med min man som jag inte har träffat speciellt mycket under våren. Mm. Tack så mycket för att du kom hit.